jävla sug. Jag bara spinner. Jag bara spinner alltså. Tjenare, tjenare, Adam här igen. Idag är det dags att kika in polan. Han har ju hämtat en liten halvrolig bil. Det är ju en liten klassiker med en nyare tappning av den. Här har vi han ju. Fan vad fet. Orange alltså, vilken jävla färg. Vet du vad gött. Det ikoniska GTR-ljudet. Interiören då, är den... Ah, den är lite unik. Fan vad brutalt. Skjuter den flames eller? Nej, ingenting ens. Nej. Kanske kommer. Jag vet. Är du nöjda? Ja, fan. Det ska bli kul att testa det. Ja. Jag ser hur länge man vill ha den, men så länge känns det som att man ska ha den i alla fall i några år framöver. Du har ju en tendens att byta bil ja. Så ofta när jag byter kalsonger, ja, typ. Så, men nästa, då måste det nog bli något betalt. Ja. Det blir något lamp eller något. Ja, det är ju typ nästa steg kan man säga. Ja, nej, exakt. Det sjuka med den här är att den håller sig så jävla bra värde. Ja. Det ligger ju bra i världen nu med tanke på att de slutar tillverkningen. Exakt. Så, den kommer att hålla sig jävligt bra till nu i några år framöver. Ja, så det blir som en investering egentligen. Exakt. Så det är ju fan. Mot slutet av sommaren när de kommer med bra erbjudande så kommer man några lappar på så är det alltid positivt, tycker jag. Ja, det är ju... Det tackar man inte nej. Nej, för att leka liksom. Ja, exakt. Det är ju det som är roliga med bilen. Alltså om man köper rätt bil så kan man ju alltid göra en bra bil. Alltså. Exakt. Det är det som är roligt. Helvete vad gött. Vad har vi där? 160. 160, ja. Känns som vi ligger och rullar 100 typ. Det ligger ju som hela strykjämt på vägen alltså. En riktigt fet åktur. Han hade fått tag i en mycket fint exemplar av GTR faktiskt. Svensk såld, ett Ferrita-system, så den lät som en GTR ska göra. Sen var det lite då, man hade kunnat trycka på ännu lite till, men han jobbar ju med lite avgassystem och så han kan ju, det finns ju möjlighet att han löser litet rakt rör kanske eventuellt, skulle jag kunna tänka mig. Och det låter ju som en bra idé. Det är gött att man har turbomat där. Närmar vi oss tunneln, ska vi ställa oss och varva, höra hur det låter med lite varv då. Trycker vi ner två, mullrar lite i med neutralen. Där har vi det. Oh, vad gött! Ettan. Har inte hållat dem. Fan, helt sned. Jag går inte hållat dem. Fy fan alltså. Åh, vad nice den är alltså. Ja, man mår turbovisslet. Lite så här halvt avsjuk och folk som så här jobbar med film, typ Top Gear. Ja. Hur fan sitter Tänk att åka och säga varje dag och bara få sitta i ett bilar och bara njuta. Njuta på, ja. En annan får ju gå och knega som en vanlig jävel liksom. Du vet, så har vi sosservanter när man sitter och håller i kameran här. De har bara små fel.
vi sitter så här hela ryggen liksom. De var extra betalt. Ja. Portosprayer, yes. Då är det dags att testa en launch. Ska vi se, det brukar ju vara att det bara spinner bak på M2-erna, men vi ser hur mycket grepp vi har idag. Testar vi. Det bara spinner, det bara spinner alltså. När man får pressknäppa kameran, då vet man att det går bra. Fick du det? Ja. Du fick det alltså duff i nyllet. Ja, riktigt flaskliga passar. Nej. Det hade alltså duff. Nej, vad fan. Det är helt sjukt. Svårt. Svårt race. Kände du han eller? Ja. Kände du han eller? Han, nej. Så det var allt jag hade för den här videon. Den blev lite kortare än vad vi hade planerat. Men vi har jäkligt feta grejer på ingång. Spanar på lite videoidéer och lite roligheter. Och jävlar, det kommer gå upp. Ni får det bra till nästa video, så ses vi och hörs vi. Ciao.